Nordin, hur känns det nu egentligen när du sitter där? Den klassiska frågan, du får den först så har vi avklarat sen. Det känns fantastiskt roligt faktiskt och inspirerande och allting. Det är skönt att äntligen är klart. Var du nervöst att sitta här inne? Var det lite mer än vad du var van vid och sådär kanske? Ja, nervöst var det inte. Men ja, du såg lite spänd ut i början. Ja, i början tyckte jag det var lite väl mycket folk med sen. Ja, jag får ju slappna av på ett speciellt sätt och det är att jag ska dra ett Göteborgsskämt för dig. Jag tror du folk hör nu eller ska du komma lite närmare? Jag vet inte hur mikrofonen är. Hallå mamma. Tjena. Läget? Jo, det var ju Kolde och Ada. Hörde du talas om dem eller? Typiska säger Göteborgsfigurer. Du kommer få höra det 100 gånger om du ska vara 4 år. Okay. Kolde och Ada var ute och gick. Och så gick de ner vid Rosenlund, så gick de till Feskekyrka. Hörde du talas om det? Nej. Skitsamma, vid Feskekyrka då så står Osborn, som är en annan sån här profil, och Osborn är ju gejsar då, så han är ju lite rubbad. Så Osborn står ena vid en stolpe och så står han lite på sned så här. Och så kommer ju Kollada fram så säger du Osborn, vad gör du så här, varför står du helt snett? Och så vet du vad han säger då, Osborn, så säger han, jag har käkat lutfisk. Den är rätt bra. Hur skulle du betygsätta den på en skala från 1 till 5 Glenn? Går det ta en nolla? Ja, det kan du göra. Då är det inte så säkert att du blir populär. Då pratar du rakt in i fansets hjärta. Okay. Men du, 4 år i Blåvitt nu. Vad ser du framför dig? Vad är dina drömmar, dina högsta liksom, drömmar för den här perioden? 4 är som guld. Och Europaspel. Absolut, Europaspel och allt vad det innebär. Men vad var det som fick dig att tro att Göteborg så att säga skulle smälla så mycket högre än Örebro? För jag menar, så sent som förra året så kände man ju att Örebro skulle gå som tåget kanske och Göteborg var lite sämre. Men vad var det som fick dig att ta det här steget nu? Utan det jag tänkte var att jag verkligen behövde en utmaning och det kändes som att Blåvitt var det perfekta valet med allt möjligt och jag känner att jag är en sån spelare som behöver press på mig för att kunna vara på max hela tiden och Göteborg vill det perfekta valet tycker jag. Känner du att du inte har varit på max kanske sista året eller när, liksom, vilken kapacitet? Ja exakt, alltså, det kändes som att jag verkligen behövde en utmaning och det får jag ju nu. Alltså det, ibland så blir det bara att man kör fast i om man har varit någonstans väldigt länge. Och jag behöver bara lite förändringar för att komma på banan. Du, jag måste ju ändå ta upp det här tv-programmet, de här andra som vill vara som mig, Ekvall och Lund. Ja, och när du sitter där och säger vissa av de här grejerna, jag vet att du har förklarat det lite där inne så. Men blir det liksom att man slänger ut sig sådana grejer eller är det att du har en kaxig stil? Eller liksom, hur vill du förklara det så sätt? Nej, kaxig stil hoppas jag att jag inte har, men tänk på att du pratar rakt in till fansen. Ja, här exakt. Sitter 52 miljoner fans och kollar på det här, så nu får du chansen att säga vad du Nej, vill. Utan alltså, där jag försökte säga det, jag vet ju att det vart väldigt konstigt, jag tyckte det också efteråt, men samtidigt så, jag menade med det spelet Blåvitt står för då, och under tiden jag spelat i Allsvenskan har de stått för en och samma spelstil, och i den spelstilen passar inte jag in och Göteborg passar inte mig då heller. Utan då var det en ömsesidig grej att Göteborg kommer aldrig börja vara med om de spelar så. Och jag kommer aldrig gå till Blåvitt om de spelar så för att jag är inte bra på det här spelet. Utan jag måste spela ett lag där jag kan visa mina styrkor, inte mina svagheter. Mm. Så där var poängen. Vad är dina starkaste sidor nu? Vilken plats ser du att du ska ta Blåvitt? Vilken roll? Mittfält. Jo, givetvis. Men vad ska du tillföra i spelets dynamik? Ett snabbt passningsspel hoppas jag på snabbt passningsspel, det är där jag är bra på. Är du den som sätter igång spelet från backlinje eller är du den som sätter den sista passningen fram till sen till exempel? Eller är det lite både och? Jag är lite både och faktiskt. Jag brukar vara den som, eller så att jag sätter rytmen i matchen så att jag kan vara bland lugna ner och alltså värdera lägena på ett bra sätt tycker jag. Det är mina stora saker. Hur är det med din defensiv? Är det så att du kan koppla på en sån här Ölme-sida? Eller är det att du är lite ballerina-aktigt eller någonstans mitt emellan? Alltså, kan du kötta till om det behövs? Jag tror att många har sett att jag kan kötta till om det behövs. Nej, utan fotboll är... Du spelar åt båda hållen och klarar du inte av det så kan du inte spela fotboll.
utan det, inte, det finns inte det här gamla klassiska spelarna som går runt. I dagens fotboll finns inte det, utan du anfaller med eller bara försvarar med. Okej, du åker ner till Spanien ikväll och kör vart, kanske lirar lite på lördag, eller hur känns det? Jag tror inte att det blir något spel på lördag. Nej. Utan jag siktar in på första hemmamatchen här på träning. Ja, exakt. Det är den jag siktar in mig på. Så. Yes. Se på den allihopa på Vallala 18 och titta med på den här snubben och på mig som är Erling. Du är Glenn. Där är Tommy Elgestål som är en pajas som står och skämtar sig. Och det här är bara vi. Tack så mycket. Ha det bra.